Kolla. Oh. Sheets of metal everywhere. Was Carl out of touch with current home improvement trends? Or perhaps this was meant to protect against residual radiation? Gamma rays? Ja, det var inte det vi skulle hitta. Men... Green milk for little green men. Jag blir osäker på om jag missat något annat. Vi kollar i huset först. Homemade flying saucer. Life never ceases to amaze me. Det blir jag säkert behövde det där skottet till i min pistol för att skjuta ner den eller något. Ett headlight. Kanske var det vi behövde. Unlikely, men... Nej. Perhaps someone was expecting an important call. In any case, that person's in for a long wait. Carl already noticed that telephone services weren't provided in this area. The milk was sorted by color, from the whitest to the greenest, or in other words, from the freshest to the sourest. Hamilton in this... Hamilton, I won't be your dog anymore. Snowmobilski! Ja, ja, det kanske finns en skoter. Ha! Carl had a hunch that there had got to be a plan somewhere that could help him put this thing back together. Ja. Ja, det är på G. Vi går in och kollar läget. It was so cold. Already Carl did not feel his toes anymore. Ja. Nej, finns det ingen... Det där fanns det. Papperskorgen. Ja. Roswell, Atamipek, same story. Large deserts conducive to extravagant follies. Following up on your complaint, I'm afraid that the police cannot support your claim alleging the sudden appearance of a man who came from outer space on your village territory. Manifestly, what happened at Roswell in New Mexico left a deep impression on you, and we would urge you to consult with a physician as soon as possible. Regarding future potential complaints, it would be known that the Judicial District of Abitibi does not believe in little green men. Regards, Pierre Valjean. Interesting. Carl deducted this was a map of the area. Were those pins pointing to places of interest? Carl deducted this was a map of the area. Were those pins pointing to places of interest? Weird stuff. Kind of a crossing between a colander and a hairdryer. What was it for? To play telepath? To protect against nuclear waves? Maybe. I like this guy. Parts... I know, suspension. This suspension has way too many parts. Taking a puzzle apart is easy, but putting it back together is another story. I patched everything up but the tracks. I left them close by. Ski. Don't drink and work. Don't drink and work. Don't drink and work. I'm misplacing parts of the machine. Rajan came to help me work on the machine yesterday afternoon. For the most part, he helped me chug my bottles down to the last drop. I think we tried to ski or something. Bad idea. I still haven't found that one ski we lost in the process. Okay. Apparently Lamont is a rock collector.
En hammare. These scribblings were undoubtedly the mark of a tormented mind. Something wasn't right in the poor mechanic's head. Okej, ska vi försöka hitta den andra skidan nu eller vad är det vi... Nu är frågan, ska vi försöka använda vår bench? Carl hadn't lived up to his good finder reputation. He still hadn't found any of the wealth contained in Lamotte's lands. Okay. Vi hittade ju en skida. Frågan är om det var den han hade misplaceat. Wait. I found the other skida. What good was a motorless car? The mechanic sure had an odd way to go about repairing things. Först ska jag bara kolla om vi har lyckats hitta sista grejen till den här. Ja. Activate the spaceship. Cool. Whoa. It was an indisputable fact that machines like this entailed a level of intellectual finesse that Carl was lacking. Fick ett achievement i alla fall. Kanske att man kan gå upp på taket. Det är oklart om det står en stege där så betyder inte det någonting typ. Kanske... Ja, snyggt. Bra öga. Jag vet inte vad vi ska göra här uppe dock, men... Build bridge. Oh. Just det. Vi ska ju fortfarande hitta skiten som var i... Ja, då var jag rätt. Jag hade rätt med att vi skulle upp på taket. Snyggt, Kalle. A message like that. On the surface, it seemed like he had one half too many of this puzzle. Enough to know he shouldn't take this testimony as gospel. The entire thing, being some punishment for a murder committed by Hamilton, seemed like an outlandish theory. Carl was doubtful. Crazy thought. I saw something in the woods on the solemn day of October 6th, 1970. No man should ever see. The aliens are here. They are roaming in our woods. They will evade us all from down here to sunny Mexico. They are massive, twice as tall as a man. They are half man, half caribou, half wolf. I'm sure the fact that I saw them means they broke their military code. They are after me. If you're reading this, it's too late. I have already been taken to the planet Elohim to be experimented upon in a lab. They are punishing me for not doing anything when I witnessed the murder yesterday. When I saw William Hamilton kill someone. Farewell. Det make sense. Man ser en massa wolf tracks överallt så... Okej. Kan vi hoppa ner här? Jävla animation. By following the plan, Carl was led to believe that the snowmobile's parts had to be scattered about in the vicinity. Yeah. Plate bench. Boom. Okej. Någonting jag saknar här. Light and handlebars. Okej, jag behöver någonting mer. Är det bara en logg det där? Nej. Jag försöker se vad det är för någonting på ikonen. Aha, det är sån här snowmobile tracks. Okej. Jag vill inte... Eller? Mowing the lawn is unnecessary at this time. Okej. Ska vi se, kan vi hitta...
Nu är det säkert att vi ska tillbaka till den där jävla gubben som vill ha sprit. Okej, var kan vi hitta... Kan vi gå ner här? Nej. Här. Hello? A bit of gas, a new spark plug, and the key, and this thing would run perfectly. Okay. All he needed to do now was to find all that. Key... Ja, gas kan vi fixa. Vi har sparkpluggen. Vi behöver nyckeln. Kan den vara i toan? Kan den vara i soptunnan som Hargisen påpekade? Kan nyckeln vara på honom? Först ska vi upp och hämta empty gas canister. Det var en sån där. Carl still wasn't done with the mechanic's place. Nej, he wasn't. Empty gas can. Så. Vänta, vad var det vi behövde mer? Carl wondered how Nycklarna. long he would have to endure this skin-stinging cold. Stop whining like a bitch, Carl. Carl. Ooh. Nej. Kan man slå sönder honom med hammaren? Nope. Boo. Oh. Aha. To all appearances, Carl concluded, the owner of the place had moved more essentials from his house inside the garage. Peculiar man indeed. Garage. Okej, se om jag hittar nyckeln här inne. Weird stuff. Kind of a crossing between a colander and a hairdryer. What was it for? To play telepath? To protect against nuclear waves? Okej, om vi inte hittar nyckeln här inne. Det här är ett lås. Borde inte finnas en nyckel då? Men frågan är om vi ska försöka... Om vi ska försöka ta oss till den här punkten. Carl deducted this was a map of the area. Were those pins pointing to places of interest? Secret project. Jag tror vi vill ta oss hit med snöskoten dock. Frågan är... Har jag kanske råkat lägga en nyckel i...
Nej. Jag har hittat en massa nycklar. Här är en nyckel. Force cabin. Vi kanske inte har hittat någon nyckel som faktiskt vi inte använt. Carls inventory is full. För fan. Carl. Jag får sprinta, please. What good was a motorless car? The mechanic sure had an odd way to go about repairing things. Ooh. Great. Jaha, det är mitt egna inventory här bak. Okej, var tror vi nyckeln är? Skorstenen. Under mattan. Ja, jag antog för mycket att han hade en matta. Jag vet att man matta här inne. Nope. Argis sa någonting med en soptunna tidigare. Frågan är vilken soptunna det var. Well, this truck's not going anywhere. Where were the amputated parts? Hittade inte jag en bil man kunde öppna? Nej, det var inte här. Car lying around somewhere made of parts from a dozen different vehicles. Mm. Mm. Ja. Nu känner man så att man har fastnat lite för att man inte hittar någon nyckel som inte ens vet om den är här. Den lär inte vara här uppe i alla fall. Här är ju utanför området. Musiken försvann allting. Ja, allt borde vara i krokarna. Det är nu man säkert kan använda kameran eller något sånt, men... Well, this truck's not going anywhere. Where were the amputated parts? Carl grinned as he pictured a Frankenstein-esque car lying around somewhere made of parts from a dozen different vehicles. Ja. Ibland kan vi hoppa.
hoppa. Windchime man kan göra något med. Där. Maybe this is key then. Nice catio. They say it's supposed to soothe the soul. But with this powerful gale that seemingly never sleeps, it was far more likely to get on anyone's nerves. Bra tänkt. Jag önskar ju att han hade en dörrmatta. Det hade varit så jävla underbart. Callback. Men nej. If some daring person could manage to get their hands on the missing parts, Carl was willing to bet that the craft would have taken flight. Men här har redan kollat. Kan det vara så att att nyckeln är i spaceshipet? Bara att jag missat prompten. Gud vad jag blir sugen på att googla. Jag har gått igenom alltså, det är tråkigt. Jag märker att så här, jag hittar ju nya saker varje gång jag går in i huset och sånt, men jag inte ens vet vad man... Nice catio. They say it's supposed to soothe the soul. But with this powerful gale that seemingly never sleeps, it was far more likely to get on anyone's nerves. Den ligger här i någonstans. Så något annat hål i taket.
Googlar. The fuck? Extremt konstigt. So, in the game Kona, the snowmobile key is inside the secret project area, accessed by solving an electrical puzzle to open a locked shack after following a path past a large satellite dish near Lamotte's garage. Huh? Fast det här är ju the secret project area. Och Lamotte's garage är väl där jag är. I guess, men vi går vidare var? Eller ja, vänta, Secret Project var väl här nere, ja. Där. Ja. Jag springer. Vad är rätt? Nu kommer jag frysa ihjäl. En varg. Okej. Secret project. That large antenna in the middle of the path, undoubtedly ideal in attempting to communicate with little green men, was quite awkwardly placed. There had to be a lever to control it, maybe behind it. Carl would have to figure out how to reach it. Nu fryser jag ihjäl istället. Carl wondered how long he would have to endure this skin-stinging cold. Mycket. The electric terminals appeared to be linked together, but for what purpose?
Jag har inte riktigt HP för det här. Okej, blå ska vara plus. Och gul ska vara minus, va? Nej, båda blå ska vara plus och minus på något vänster. That makes no sense. Så den här ska vara minus då, tänker jag. Här är blå mot plus. På båda. Här är blå minus på båda. Well, I'm out of ideas. Turned into pain. Carl needed to find someplace warm. Ska jag behöva springa tillbaka för att värma mig? Hur kommer det sig att alla de här spelen man spelar, jag vet inte om det måste vara jag som blir trött bara, men så här, spel börjar typ intressant, sen blir de bara sämre och sämre ju längre man spelar dem. Jag tror att det är för att jag blir trött. Jag kommer inte sinna tillbaka igen, jag dör säkert. Kan jag se mitt HP? Jag har ingenting att värma mig med, så jag antar att mitt HP kommer gå ner nu när jag... Det är nu så här, vad nice det hade varit om jag hade fått en snowmobil för att ta mig dit, men jag kan inte ta mig dit med snowmobilen för jag behöver... Ja. Jag känner mig rätt färdig där så.